Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag unboxa grönpaketet för grönmånaden. Alltså solpaketet. Och jag har oborstat hår för att jag är så exalterad på att öppna grönpaketet. Så har jag unboxat håret. Så att mitt hår, precis mitt hår är så här bara för att jag duschat. Torkat. Men jag har inte gjort den här videon på jättelänge. Och därför har jag typ glömt bort att jag inte haft någon rest av min video. Så nu tänkte jag prata lite om Girlit. Vad Girlit är för något. Girlit är den här prenumerationsbox för mest så här för tjejer. Och ja, det är så här mycket saker vill liksom läsa och sånt. Så det är ju väldigt bra om man tycker om att läsa. Då är liksom Girlit toppen. Och ja, man får alltid med det man får liksom paketet varje månad. Det är liksom en bok och en tidning. Sen så får man liksom en klubbprylar och en överraskning. Så att ingen liksom vet. Alltså alla som prenumererar på Girlit vet inte vad man får i överraskningen. Självklart. Och sen så, man får ju liksom inte onödiga saker. Utan man får nödvändiga saker. Jag tycker det är väldigt nödvändigt. Man, i Girlit har man fått vantar och örngott och pennor. Så man får liksom inte det varje gång. Utan det är olika saker som man får i Girlit-paketen. Och jag tycker liksom det är nödvändigt. Och det är väldigt roligt. Och jag har inte sponsrat eller någonting. Utan jag prenumererar liksom Girlit. Och jag har haft Girlit en gång tidigare. Ja. Jag länkar Girlits hemsida i beskrivningen. Så att ni kan kika in på Girlit. Så det var liksom det. Jag försökte förklara vad Girlit är, men ja. Okay. Och jag vet kanske inte om det, men ja. Tänker jag så. För att ni ska kunna sitta. Det blir sådana saker. Där. Kanske jag ska göra så. Så, first impression, så det är med, vi ser det. Ja, vi börjar med boken. Första jag får upp är denna bok. Det är Törst. Så här. Och här är bak. Och nu är det liksom spegelvänt. Så jag kan inte liksom se vad som står. Men jag ska försöka klippa in. Så det är bara pausa. Ja, och nu vill jag liksom läsa vad som står på baksidan. Så att ja. Och de här böckerna, de är liksom så, de är lite spännande. Och jag har då typ två bokböckervis grupp 1 och 2. På grupp 1 då är boken som är lättare att läsa än den här då. Och den är tjockare bok. Ja. Så ser nästa sak. Okej, så bara för att jag vill. Nästa sak är mussa. Jag vet inte att jag vet inte. Jag får ju här paket. Det är lite spännande. Okej. Okay. Lite mössa. Och så står det hashtag selfie. Och är som guldmärkt här. Den här mössan är tunn. Men en bra så här nu. Det är inte superkallt ute. Eller om det är kallt, men om det funkar. Kanske inte jag passar med så dock. Ja. Men den... Ja, jag tycker den är jättefin. Så är det liksom... Den är liksom varm. När man tar på sig den. Den är varm. Ja. Så den. Sen så fick jag också... Eller man får den i sådana... Lock. Man får inte sådana här hela tiden, men
Det är då en samlingsgrej. Man samlar det. Så ser inuti ser läppglans i. Och så kan man hänga på ett halsband. Och jag ska gå och hämta den saken. Så! Nu är jag tillbaka. Och jag har med den här. Och jag tror det här sista blocken. Tror jag. Ja, det var det. Just det. Det är lite... Jag har bort. Dock så har jag tagit bort den. Jag hittade den någonstans. I mitt rum. Så den är helt spålöst borta. Men... jag kanske inte kontakta görligt. Om inte jag hittar den. Och bara säga att jag har tagit bort den. Och hur ska jag. Eller så vet jag... Vet jag inte ändå så vet jag vad jag ska. Så kan jag höra av dem. Ja, men då, när man fick de här blockerna. Man får ju liksom en nöd på sista, tror jag. Ja. Får vi kunna säga att hals... Och jag tror jag har överlyckningen. Ja! Där. Sista märken. Och man får varje månad en överraskning och... Så sitter de... Men ja, så och... Ja, det är sista märken. Superfina. Lite märken bara för dem. Sen så fick jag också 100 poäng. Den polken då. Instruktionen. Pressningen. Och på baksidan så är you are born to sparkle. Och tidningen. Tidningarna i Galix. De är jätteintressanta. Och det är så roligt att läsa. Belockning med läppglas. Jag vet dock inte om jag har fått alla eller om jag har tagit bort den. Och lite stickers som var sned och sen så... Ja. Men om man är helt ny medlem så får man liksom ett annat paket. Det är ju bra. Ja, det är roligt om man får liksom andra saker då. Och sen så får man sakerna som man ska gå in i paketen. Det finns ofta recept. Så här. Och jag älskar liksom bakfatt. Det är jättebra. Och så får man sådana här affischer. Jag var på affischer med. Det är bara den katten. Ja, det är liksom helt typ faktan och tuff. Ja. Ja, det är så saker i alla fall. Men jag tycker är roligt. Att liksom läsa, typ när man är tråkigt. Jag ska bara kolla lite. Man får liksom i... Alltså, det var kul när vi fick en video om vilken video vi stod på. Och så är det så skrivet ut. Då är det så skrivet ut. Jag tror att jag hittar något. Här står det pinsamt och det är en rom special. Här är ett zombieskämt. En zombie till en annan. Vad vill ni ha att ta? Ja! Varför är en zombie så tråkig att de går snabbt? För de ser så himla stela. Bara simma spaken i tandhavet. Sen står det så här. Nu vet jag inte så mycket. För jag som inte tänkte fått gulligt. Fyrtet. Men ja. Det är så roligt. Ja, det är roligt. Och det är liksom roligt att... Att jag tycker att det är gratis. Ja. Jag har skjutit där visan. Jag fick för att jag vill ha en YouTube länge. Ja. Men... Glitterstickers. Jag vet inte, alla var typ olika.
överraskningar, tror jag. Här för mig. Sen så fick man en block. Jag vet inte om jag saknar någon som sagt. Så att jag ska kolla upp det. Så fick man den här blocken. Mössan som jag definitivt kommer att få mig. Sen fick man en skönbok. Och den var inte fet, eller kanske många vet, men att när man läst klart boken så finns det en kod. Och så ska man gå in på Gallit och så kan man ta frågor och skriva in koden. Så man ska fråga om boken. Och man kan få saker på boken. Det är jätteroligt. Så ja. Det här var det jag fick i Gallit denna morgon. Så, sen förresten att fråga frågor så kan jag även svara lite jobb. Och lämna igenom idéer. Men ja. Vi ses i nästa video. Så hej då!